Och innan jag börjar enligt min anteckning. Det står inte engelsk översättning som ni har. Men, ja. Den 4 mars pratade Jan Peter här. Ja. Han sa så här. Jag tror det är ett klokt ord. Att lokalt aktivt betyder att man varje dag, varje tillfälle försöker ge någonting upplyftande. Ja. Det ordet stannade i mig. Men okej. Jag tror det är sant. Det är rätt. Ja. Man ska göra någonting upplyftande på jobbet. Till exempel. Det är inte så lätt. Och sen, jag såg en kollega som kämpade skala ägg. Jättevanlig. Vardagshändelse. Hon kunde inte göra så bra. Så då jag tipsade henne. Jag känner till en YouTube-länk. Hur man skalar ägg på 10 sekunder. Jag visade henne. Hon blev mycket imponerande och glad. Hon visade länken till andra kollegor. Så kanske det blir någonting upplyftande. Jag vet inte om jag uppfyllde hans lite grann. Men saken är, jag kommer ihåg fortfarande, det är inte Sanna Fars direkta ord. Det är Jan Peters ord. Men kanske efter 10 år sedan, kanske blandar ihop. Kanske jag minns så här, det är Sanna Far sagt så. Det är möjligt. Men är det så viktigt vem har sagt? Det är en fråga. Det handlar om dagens ämne. Då börjar jag. Så från här har du översättning. Tim och Nikola. Det första bilden då? Nej, du kan klicka. Alltså. När det står bild där, då ska du klicka. Okej. Vad är vår standard i varje handling, varje dag? Ja, just det. Är det Sanna Fars ord? No. Är det Sanna Mus ord eller Sanna Fars ord? Ja. Ja. Jag stannar här. Ja, nej. Du får titta på dina anteckningar. Ska jag ska jag hjälpa med bilder? Ja. Okej, lite förvirrad. Anyway, ta hand om bild. Vissa folk argumenterar, till exempel, eftersom Sanna Far har sagt att ingen får ändra Chonsongyon. Chonsongyon är samling av Reverend Samuel Moons ord. Ja. Så eftersom Sanna Far sagt att ingen får ändra det, får Sanna Moon inte göra det heller. Så vissa medlemmar säger det. Ja. Till och med bjuda en egen kyrka. Men Sanna Far själv har ändrat. Flera gånger till och med. I Chonsongyon. Om han säger ingen får ändra, då får han inte heller. Ja. Men Sanna Far har sagt också att vi behöver ny Chonsongyon. Han har sagt också, inte bara en ny Chonsongyon utan flera. Så vi har 2 Chonsongyon. En är svart,
en är, kan man säga, rött eller anyway, brun eller. En brun könsånger är inte ändring av den svarta könsångern. Det står där i könsångern, i brun könsånger står det så här. New edition. Ja, det är new edition, det är en annan. Så jag tycker att vissa saker kan vi inte förstå bokstavligt. När han sa ingen ska ändra de 8 heliga böckerna, och inte heliga böckerna, 8 läroböckerna, teaching materials. Förklarade han också varför. Kommer ni ihåg? Det är intressant. Ja? Ofta vi kommer ihåg, han sa det saker, men vi glömmer varför. Sade han sånt? Det är ibland så att bakgrunden är viktigare än yttersta handlingen. Det händer kanske ofta att vi kommer ihåg bara slutsatsen, men inte varför. Ja, det är så att vi kan lära hur vi kan bygga himmelriket och så att vi kan leva på rätt sätt. Ja? Men det finns annan också förklaring som han gav när han publicerade 8 läroböcker. Könsånger ingår i den här 8 böckerna. Det är så att vår kyrka får inte spaltas. Splittas. Det är precis vad någon har gjort. Ja, men så ofta vi kommer ihåg slutsatsen av vad han har sagt. Men om vi glömmer varför sa han? Ja, han ville inte att vår kyrka skulle splittas. Vilken är viktigare egentligen? Ja, sådana saker. Ja, ett exempel kan vara heligt vin som vi fått nyligen. Heligt vin, ja. Tillsammans med det heliga vinet hade vi en deklaration för en ny stad. Hoppas ni kommer ihåg. Det är inte bara heligt vin som vi har gjort. Vi måste göra ny deklaration för en ny stad. Vilket är viktigare? Heligt vin eller deklaration för en ny stad? Vilken tycker ni är viktigare? Det kan finnas olika åsikter och tolkningar. Kanske vissa av oss tänker att det heliga vinet är som ett andliga läkemedel, wundermedikament, så den kan hela allting. Ja? Att dricka det är att som är avgörande viktigt. Ja? Eller vissa tänker eller tolkar att handlingen därefter är jätteviktig. Jag tror det sanningen stannar mellan. Inte både extremer, men ja. Så slutsatsen är, om man gör för det här, det är att kanske både sanne far och sanne mor har rätt. Har du din mikrofon? Nej, den stängde jag av. Ska jag ha? Ja, du får prata. Ja. Så, vi får ha marginal, ja? Inte gå till extrem, ja? Eller heligt vin eller så. Ja. Att handling är också viktigt, men ta emot ritual är också viktigt. Men hur, det är marginal, up to us, tror jag. Men genom att tänka på saker djupare berikas vårt andliga liv, så att säga. Så att tänka djupare, vad betyder heligt vin? Ja? Till exempel angående heligt vin. Vad betyder att fru dricka heligt vin? Vad betyder det?
Vad betyder att man dricker heligt vin? Betydelsen inte samma. Jag vet det. Och ni vet. Det andra betydelsen att fru dricker heligt vin. Eller man dricker heligt vin. Helt annan betydelse enligt blood changing of blood lineage. Så ibland måste man tänka djupare. Om ni vill veta, ni kan komma till mig. Jag kan förklara den. Vad jag vet är de som vet. Ja. Så bra att tänka djupare, annars glömmer man original betydelse, tycker jag. Eller, annan exempel. Varför kommer ni idag till andakten? Varför kommer ni här? Varför sitter ni här idag? Har ni tänkt djupare? Bara komma hit, ha sällskap? Eller, ni kan göra vårt andligt liv mycket rikare om ni tänker djupare. Så tänka, varför? Om ni kommer hit ändå. Så. Kommer ni ihåg en sak angående andakten? Sanafa sagt en gång, vi ska inte göra söndagandakt längre. Kommer ni ihåg? Han har förbjudit att göra söndagandakt. Du kommer ihåg? Kommer du ihåg? Vi är här i alla fall. Tim, do you remember that? No. You don't remember. Finland följde det. Och flera kyrkor, våra kyrkor har följt det. Ja, försök följa vad Sanna har sagt. Men vi i Sverige, vi vägrade. Kommer ni ihåg hur vi har gjort kompromiss? Vi vill inte säga nej till Sanafa, men vi vill inte avskaffa söndagandakten heller. Så det gjorde vi. På Anshir pratar vi med andliga saker med. På söndagandakten ska vi göra någon peace festival eller någonting. Ja. Ja. Men nu alla söndagandakten har kommit tillbaka till alla kyrkor i förhållande. Så den saken, Sanafa säger många saker, eller hur? Många saker. Men ibland är det svårt, eller det inte går att följa allting. Lite rolig erfarenhet. Ja. Så. Sanafa har sagt att vi måste arbeta för Guds välsignelse utan att sova. Att det står i den röda boken. Men man kan inte göra det. Ja, jag menar. Det här är vad som händer om man inte sover. Självupplevt. Det går inte. Och Sanafa har sagt att alla välsignade familjer, Lorenz här, bra, nu är det om dig. Sanafa har sagt att alla välsignade familjer måste köpa båtar. Lorenz, kommer du ihåg det? Ja, han har gjort det. Ja, han har sagt det. Ja. Det slutar att alla ska köpa New Hope, heter båten. Ja. Hur många har gjort den? Ja? Okej, det är Lorenz eller Jan. Men det är inte viktigt att tänka, varför sa han? Det är inte mer intressant att tänka, inte båt helt, varför sa han? Ja. Vad tycker du, Lorenz? Varför sa han det? Ja, vi inspireras att gå ut och fiska och känna gemenskapen med naturen. Alltså var vi mån om att människor vi gör saker och ting tillsammans. Och gör aktiviteter så vi kan också bjuda in gäster och bjuda in och prata om Gud i olika situationer. Att inte människor bara uppleva Gud på andakten, utan vi kan uppleva Gud i naturen och med människor. Jag tror det är bra förklarat och det är viktigare än kanske båthälv. Ja. Och Lorenz brukar organisera sådana fiskworkshop. Ja.
Det är riktigt speciellt för ungdomar, second gen. Ja, en andra roliga exempel. Kommer ni ihåg att han har sagt att vi inte får kalla vår fru, till exempel, jag får inte kalla min fru Ingmarie my wife. Ingmarie får inte kalla mig my husband. Han har sagt också. Ja, det står där, det finns registret om det. Men Sanna säger själv my wife. Sanna måste säga själv my husband. Ja, det finns många exempel sådana saker. Ja. Sanna har sagt att koreanska språket har alla uttal. Ja. Så koreaner kan uttala alla språk. Är det sant? Nej. När jag jobbade i Tyskland, ja, i Frankfurt. Jag hade problem med en koreansk bror där. Ja. Ja. Han kom till mig. Jag ville fixa Pax. Where is Pax? Jag förstår inte. There is no Pax here. Han upprepade flera gånger. Plötsligt blev han jättearg. Ja, det finns ingen Pax i headquarter. Har någon inte förstått vad jag sa? Ja, men det är inte så. Ja. För mig, dessa skillnader, jag skojade mycket, men det är riktigt vad Sanna har sagt egentligen. Men det är inte, jag vill kritisera Sanna föräldrar, det är inte. För mig är dessa skillnader inte så viktiga saker. Ja? Vad är rätt är fel? På engelska säger man they are splitting hairs. Man behöver inte bry sig om sådana små detaljer. Vad som är viktigt är kanske bakom. Va? Ni tänker säga det, jag säger rätt kanske. Men ibland vi hamnar sån ud efter ud. Vi har en elev från gymnasium idag kanske. Och en av jobbiga frågor som vi får ibland per mail från gymnasiska elever är vilka ritual har ni? Jag kan inte svara på sådana. Vi betonar inte ritual så mycket. För oss det är attityd, innersta delen så viktigt. Vad vi gör, vad vi tänker. Ritual kan vara annorlunda i min familj och Österbergs familj. Vissa tänder var ett ljus, kanske vissa tänder 2 ljus, 3 ljus. Det är inte så viktigt. 10 kanske. Så, Sanna föräldrar hejade demonim. Eller höjde. Hejade. Ja. Höjde upp. Höjde, uppskattade. När hon gjorde ceremoni, ancestor liberation, så att även registret av våra förfäders synder skulle raderas bort. Det kommer ni ihåg? Ja. Men, det är demodim sa det. Ja. Men Sanna har också sagt tidigt att sår i vår andliga kropp som skapas på grund av felaktiga handlingar på jorden aldrig kommer att försvinna. Det står i Johnson. Men om vi har gjort massa goda saker, det är Sanna Farsud. Men om vi har gjort massa goda saker, då strålar vår andliga kropp. Ja? Så att våra andliga sår kan inte syns. Så på det sättet kanske båda samma sak. Man kan inte se. Men
Om man har gjort, det är gjort. Det går inte ändra. Men så om man, jag vet att vissa medlemmar tror på bokstavligt. Antingen Sanna Fars eller Temoni, vem som helst. Men jag rekommenderar idag, tänk djupare och försöka gå till original och prata med någon. Dr. Henrik Tyler, vet du vem han är? Sa att det inte är möjligt att systematisera Sanna Fars tal helt logiskt. Det går inte. Varför? Eftersom hans olika tal motsäger mot varandra. Han har en gång sagt det, någon annan tillfälle det. Det passar inte ihop. Har ni märkt det? Ja, det är bra. Så då måste vi tänka själv. När Dr. Oskar var här i Stockholm nyligen sade han att vi borde försöka förstå Sanna Fars ord beror på till vem har sagt, till vilket tillfälle och när. Ja. Och under vilken omständighet. Far sa att varje familj måste köpa en båt, men i vilken tillfälle och vilken omständighet, varför. Det är viktigt att tänka på, inte bara att gå och låna pengar och köpa båt. Tänka det bara. Till exempel, kanske hade Sanna Fars sagt någon gång att Sanna Mur har misslyckats. Ja, det han har sagt. Men om vi läser det, men också vi måste komma ihåg, han har också sagt att Sanna Mur har gjort allt bra. Hon har lyckats. Ja. Vi måste också ha det hänsyn där. Inte bara ett citat. Nej, det som jag har sagt, som Dr. Henrik säger. Han säger det och det. Ja. Ja. Eftersom Ingmarie och jag har uppdrag i vår rörelse i Sverige. Kommer medlemmar ibland till oss och klagar. Och min make, så där. Men det är vår upplevelse. Om make klagar om sin maka eller tvärtom, det betyder inte det är sant. Vi får inte ta så bokstavligt. Ja, om man säger min fru är slarvig, det betyder inte hon är slarvig. Ja. Annars kan man inte hjälpa medlemmar. Han säger bara så, men det betyder inte sant. Och det kan vara samma sak med Sanna Fars. Det betyder inte ord är ord, men beror på i vilken tillfälle, vem eller vilken humör han hade. No? Så den nästa bild. Alltså, vad är vår standard eller riktlinje? Hur kan vi veta den om vi skulle tro på Sanna föräldrar varje ord som riktlinje i livet, då det kan finnas också en annan mening som motsäger det. Ja? Om följer det ordet, det finns inte något annat ord som motsäger det. Ja? Så Dr. Oskar försökte att sova bara 3 timmar. Han försökte. Så att han kunde göra mer för Guds arbete. Men det gick inte. Men jag känner till en som lyckades. Min andliga far. Som guidade mig till vår kyrkan. Ebenezer. Han sov bara till 3 timmar. Han är mycket andlig.
Han är väldigt speciell. Han jobbade i Nordkorea. Så nu hans son fortsätter. Ja. Så det är inte omöjligt, men det är inte för alla. Ja, slutsats. Vi måste bearbeta vad vi hör, vad vi läser. Vi måste bearbeta. Använd hjärnan och andlig metod. Jag menar att be gör betingelse. Fråga andra medlemmar som kanske kan hjälpa till och ha läst någon annan. Ja. Eller, nej, det är Johannes är det som har sagt om sin upplevelse i Korea. Inte Peter. Någon sa det honom att bara fisherman får skägg. Ja? Så någon farbror sa det honom. Johannes hade skägg. Ja? Är det Peter eller Johannes? Johannes, ja. Så den farbror sa det Johannes. Johannes hade skägg. Sanna sagt, den farbror sa det. Sanna sagt, bara fiskmän får skägg. Men hur vet? Det är inte Sanna far som sagt det, Johannes. Det är den farbror som sa det. Och det var ingen tidig citat. Nej, och vad sa det Sanna far sa sån. Vi vet inte. Ja? Och man vet inte under vilken omständighet. Ja? Det är min sista minut. Vill jag berätta om Bibeln lite grann. Ja. Det är Sanna fars ord. Jag kan inte exakt citera när och i vilket tal. Men ni kan reda på själv. Varför misslyckades judarna när de tog emot Jesus för 2000 år sedan? Även om de var så framgångsrika att göra alla ritualer, följa ud efter ud. Ja. Varför misslyckades de? Det finns säkert flera anledningar, men ett ud som Sanna far hade sagt mig är jätteviktigt för mig och mycket lärorikt. Eftersom när judarna gjorde, inte alla menar jag, men när de gjorde ritual, gjorde de utan hjärta. De gjorde bara ritual. Ja. Vad betyder det att skära ett djur i själ? Vad betyder det? Vi kan döda ett djur bara så här och offra. Men betyder att vi dödar själv, eller hur? Vi symboliserar det här djuret kommer att slaktas istället för mig. Om de skulle ha haft sånt attityd, de kunde ha accepterat Jesus. Så, ord är viktigt, men tänk lite djupare där. Tack så mycket.